En stilla viskning i mörkret har övergått till ett dån i gryningen, som i sin tur håller på att bli ett vrål i ljuset av verkligheten. Det är inte mycket som har varit, bara har utgivits för att vara. Verkligheten kom på besök. Självbildsrevisionen står för dörren. Vi skriver den 26 juli 2021. Och då, kära vänner, då är det en ny vecka. Då är det dags för ett måndagsmys. Ja, det är inte så små saker som händer nu. Det är rätt så rejäla prylar. Och det gäller ju att sy ihop det för att få en överblick. En optik som förklarar hur tingens ordning är beskaffad i verkligheten. Det här är jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt. Och vi spelar en mycket viktig roll inom ramen för det här projektet. Så som vanligt ska ni ha ett stort tack för det ni gör. Att ni hakar på kanalen. Att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som vanligt att ni hakar på Telegram-tjänsten. Ja, vi kan väl konstatera att omvärlden har börjat fokusera bra mycket mer på globalistfamiljer som kommer från Sverige. Noga räknat är det väl så här att om man ser över hela linjen så är det ju inte särskilt många globalistfamiljer som faktiskt har hand om länders olika funktioner i en sån utsträckning som den svenska globalistfamiljen har. Och har haft under väldigt, väldigt lång tid. Hur kan det då komma sig? Ja, hur kan det då komma sig? Det finns alltså en svensk historia som man måste göra upp med. Och dagen till ära så visar ju Aftonbladet prov på stackel, helt enkelt. Man börjar röja lite grann i den här soppan med ismerna och socialismen och kommunismen och de här grejerna. Och det lär inte vara sista gången, om vi säger som så. De här stapplade stegen som tas idag, de är vad de är, helt enkelt. Och vi har pratat om det här med framväxten av det moderna militärindustriella komplexet, underrättelsetjänstkollektivet och alltså framväxten av den djupa staten, på en föreläsning som ni med fördel kan titta på och be era vänner titta på också. Det är bra att ha med sig det i grunden nu. De här ismerna och alla de här fantasifyllda kulisserna, eller fantasifulla kulisserna som medierna håller oss matade med. Ja, de är vad de är, kort sagt. Och titta lite bakåt på historien. Vilka gubbar, vilka intressen, vilka namn går igen. I vilka sammanhang, hur har utfallet blivit av de här olika förloppen som har instigerats, hur har det egentligen gått till alltihop på det här? Det är bra att kunna en sån här dag. I svenska medier är det tämligen tyst om, ja, man säger så här i Global Times då, säger man, the analyst said that we expect Ericsson's performance in the China market could decline further, efter man då fick det här motsägelsefulla beslutet, så här, motgången i form av beslutet om att man skulle inte få någon större tilldelning på det här med 5G och vidareutvecklingen av det. Och det är klart att i sammantaget kan man väl säga så här också, att kineserna visste naturligtvis om det här. Åtminstone måste de ju haft reda på det ända sedan 80-talet, det här med AXE-växlarna, det måste de veta. Och anledningen till att man startar Huawei är alltså för att kunna göra sig av med det här så småningom, när man då sedermera inser då, eller senast då inser, att man sitter ju rätt så illa till, helt enkelt, i förhållande till den styrning som Ericsson har då, som förfogar över det centrala nervsystemet i Kina. Och det måste man ju göra någonting åt då. Och det här har ju naturligtvis varit planerat under väldigt, väldigt lång tid. Det är liksom inte så mycket att diskutera om den saken. Och, men för att göra det lite mer tydligt så har vi ju den här ambassadören då, ifrån Kina, eller i Sverige då, från Kina i Stockholm, som är sådär, ja, han är då
mentor åt Xi Jinping som alldeles säkert känner till de här frågorna. Och om inte annat måste han ju förr eller senare börjat ställa sig frågan så här, är det verkligen rimligt att ge bort kontrollen över telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen till samma svenska bolagsgrupp? Är det verkligen riktigt, riktigt smart gjort? Så när han säger att samma familj har lagt sig i Kinas inre angelägenheter i ungefär 200 år, då menar han sannolikt någonting med det. Han sitter inte bara och hittar på, helt enkelt. Kineser är vanligtvis inte kända just för den delen. De kan vara kända för mycket, men inte just den delen. Faktiskt. Jaha, det är ju lite speciellt kan man väl säga i Tokyo. Ett land inte allt för långt ifrån Kina. I Japan alltså, så har man ju det här OS:et. Och ja, häromdagen så hade man då ett massa protester mot det här OS:et. Och det här OS:et har ju dessutom haft tittarsiffror som inte liknar någonting annat i de här sammanhangen tidigare. Och det är ju kanske lite anmärkningsvärt kan man tycka. Att man inte har så att säga mer positiv uppbackning i de här sammanhangen. Men det här är nu en gång så att det är den verklighet som gäller. Och det här jävla jippot, det är någonting som har passerat sitt bäst före datum. Det är så att säga en intellektuell småvuxenhet som, det duger inte helt enkelt. Det där kommer att gå bort. Det är inte viktigt och det finns ingen anledning till det. I den formen och tappningen helt enkelt. Med det är inte sagt att idrott är dåligt eller sånt där. Alltså, utan, men just den här typen av avarter som det här har blivit. Alltså, det är bröd- och skådespelsindustrin 100%. Och dessutom slår man politiska mynt av det här så långt det bara går och är möjligt. Och där har ju då så att säga hela den här verksamheten förfelat sin egen idé om inte annat. Och dessutom är det naturligtvis korrumperat på ett sätt som folk i allmänhet alltså, inte har den minsta förståelse för. Och det är sånt som kommer att exponeras den närmsta tiden, såklart. Jaha, branschen kräver besked om cementproblemet. Och det här är då det någonting man kallar för, då ska man göra en departementsöverskridande grupp som tillsätts för att se över konsekvenserna av domen samt att utreda huruvida regeringen har möjlighet att vidta åtgärder i syfte att hjälpa eller mildra de problem som bedöms kunna uppstå. Näringsdepartementet för även kontinuerlig dialog med berörda aktörer, däribland Cementa. Alltså, vi arbetar skyndsamt med att se över frågan, och det här är ju en helt otrolig historia, därför att man brukar ju tala om då det här med strategiska produkter. Då kan man väl säga i händelse av en så att säga ofredsförhållanden alltså i landet, så kan man ju säga att myndigheten för samhällsskydd och beredskap ska sannolikt inte åka på semester de veckorna, just så där. Då kan man ju tycka kunde ju vara så i alla fall. Och man kan säga så här att när det gäller fortifikationer och sådana här saker, då kan man väl säga att cement förmodligen inte är den så att säga minst viktiga varan i de sammanhangen. Så man kan nog säga så här, att cement i det sammanhanget är en strategisk produkt. Så är det. Och det här ställer ju hela den här frågan lite på sin spets då, när det här Cementa verksamheten på Gotland här då mer eller mindre det slår back i maskin helt enkelt med hela byggbranschen. Och inte nog med det, det visar sig att även LKAB finns med i de här sammanhangen. Och stålproduktionen, när det gäller då kullager och såna här grejer, det borde folk komma ihåg att det var en strategisk produkt förr. Det verkar ju tjurigt värre om SSAB inte ens kan bryta malm i gruvorna om den här cementfabriken stannar. Det verkar ju konstigt. Har de helt missat det här verkligen? Eller är det här något annat? Kan det här vara en teater? Kan det vara någonting som
en optik som skapas för att människor ska börja tänka efter. Men är det riktigt trovärdigt här? Har man verkligen suttit och sovit på jobbet så där länge och ingen har sagt något? Ja, vad är det någon andra? Kan vara värt att fundera lite på nu, tror jag. Ja, och branschen kräver och annan sån här jävla tramsig kosmetika. Det här har som sagt inte med saken att göra överhuvudtaget. Det här är någonting helt annat. Helt annat är det. Och vad man ska med den här verksamheten till där på Gotland nu, eftersom de ska stänga den eller vad den ska göra då, det återstår väl att se. Men det finns ju lite olika varianter på vad man skulle kunna tänka sig att det var för någonting. Och naturligtvis så har ju vi ett antal människor kopplade till den här globalistfamiljen som man kanske inte med bästa vilja i världen ens kan kalla för några stora humanister i omvärldens ögon när det kommer till kritan då. Och ja, vi får väl se vad det utmynnar i, men en sak är helt säker, att Gotland finns med i diskussionen, betongen finns med i diskussionen. Det handlar om en massa människor och det handlar om det svenska rättssystemet och det handlar om de övergrepp som har begåtts mot världen i övrigt och inte minst mot den svenska befolkningen heller, ska vi väl säga då. Och om vi ska hoppa över då till de här fantastiska covid-19-deliriumutsvävningarna så är det lite godnatt yxskaft nu, säger vi då, därför att människor då som har fått då placeboinjektioner under de här vaccinförsöken kommer att få samma privilegier som de som är fullt vaccinerade, och det förs alltså register över de här, så det förefaller väl ändå rätt så korkat i de sammanhangen. De finns ju alltså registrerade, de vet ju vilka som har fått placebo och inte. Så vad säger det här egentligen? De vet ju exakt vilka människor som har fått placebo i det här. Mm. Och allihopa i de här testgrupperna ska få samma privilegier. Mm. Egentligen tycker man inte att man behöver säga så där våldsamt mycket mer i den delen, men det kanske man måste. På Madagaskar så har man en då president som har överlevt ett mordförsök, och i alla sådana här sammanhang så gäller det gamla vanliga detektivarbetet, Kalle Blomqvists manualen 1:1. Och det är alltså att klara av att skriva Madagaskar, på engelska stavas ju med C då, och sen ska man klara av att stava till Eriksson. Så, och sen kan man börja där och ser man rätt så snabbt på spår helt enkelt. Det är samma skit alltid och inte dugg svårt. Jaha, i alla andra sammanhang då, när man pratar om Sverige, så ja, kan man konstatera att det gäller vaccin, och ett av Sveriges vaccin upphör då, och det är AstraZenecas, och det är Marcus Oscarsson själv då som har lite problem med stolgången här och ja, har svårt att hålla god min i elakt spel faktiskt. Det där gör väl rätt ont kanske. Välförtjänt, Marcus. Ja. Ja, det är väl inte sådär. De här vinstmaximerande enheterna som är då åtalade oräkneliga antal gånger av olika juridiska instanser, och de har blivit fällda och de har gått med på förlikningar av det astronomiska belopp, och de har fuskat för att gynna sin egen nytta, alltså ren vinstmaximering. Och de här entiteterna har då många människor en uppfattning om, de är jättebra att anförtro liksom sig till. Och dessutom har de då fått ansvarsfrihet i de här vaccinsammanhangen, och där är ju så, det är ju så dumt alltså, så man måste nästan ställa sig frågan då, är det fullt rimligt då att de här politikerna som har vidgått den här ansvarsfriheten, att de på allvar tror att de i sin tur skulle komma undan ansvar då, om det här visar sig ha samma effekter som neurosodyn eller ännu värre rent utav. Är det trovärdigt, eller är det trovärdigt då att olika militära enheter och instanser runt om i världen har då stilla åsett medan man begår ett
biologiskt angrepp på jordens befolkning, och då har de inte gjort någonting i det här. Är det verkligen riktigt, riktigt trovärdigt med hänsyn taget till att de oftast har i sin konstitution eller konstitution någon form av skrivning om vad militärens roll i sammanhanget är för någonting? Och då kan man säga så här, då verkar det här vara bland det mest konstiga som har hänt i hela världshistorien. Faktiskt. Och sett det i ljuset av med den här testgruppshistorien som man föreslår från England och ska få samma pass och, som de som har fått placebo, när man har avgränsningen klar redan hur det här faktiskt ser ut egentligen. Det är ju liksom bokfört vem som har fått vad och varför i de här sammanhangen. Så är det ju. Annars är det inte mycket finess med det där. Och Janet Yellen, hon tycker att man ska höja skuldtaket så fort som möjligt naturligtvis. Och vad kan det då möjligen vara för någonting? Ja, ett skuldtak måste man ju ha för att veta att det finns en gräns på skulderna. Det är tillväxtkravet på ekonomin, det är inte alls oändligt och ovillkorligt växande. Nej, det finns noga räknat inget tillväxtkrav i en ekonomi där det allmänna betalningsmedlet är räntebelastad skuld. Nej, inte alls. Inte någonting. Jo, det gör det. Absolut. Och när man kommer nu till internationella alternativmedier så kan vi konstatera att de har kommit dit här att alltså, vi får ju ta det här på olika sätt i olika miljöer och olika sociala sammanhang. Man kan uttrycka sig på ett sätt i ett visst givet sammanhang, men man måste uttrycka sig lite annorlunda i ett annat sammanhang, så är det. Och det här med pengarnas betydelse, det ligger ju amerikanerna väldigt varmt om hjärtat på så vis. Och det är ju många där nu som är liksom rätt så på hugget då, för det här blir ju inte bra. De har ju förstått rätt så stora delar av det här. Och en del som de har förstått i det här, det är att det är någon form med de här, någonting med de här centralbankerna och Federal Reserve som inte är så bra alltså. Å andra sidan kan man ju vända på det så här. Om nu Federal Reserve är privatkontrollerat, för det är den ju. Så det är som ventil i systemet som helhet. Och första Riksbanken kommer härifrån. Bankutredningen i Europa kommer härifrån. Och sen har man lagt över det på USA. Och sen har det varit en tid fram. Men så blev ju kommunikationen som den blev. Och då återgick ju så att säga. Ja, kraften eller makten gick ju då till BIS då. Igen då. Alltså inte nu 31 utan senare då när... så vart det mycket elektroniska pengar och gick så fort. Då är det ju BIS som har så att säga upprätthållit det här till stora delar, men så har man ju samtidigt använt Federal Reserve i New York eller Fed New York då för att hålla på med såna här brandkårsutryckningar som till exempel när Handelsbanken fick 63 miljarder någon gång där vid 700, eller 2007-2008 där, eller om det var 2009, jag kommer inte ihåg. Och det här är ju sånt där som är liksom lite svårt för amerikanerna, de vill ju tänka då liksom att ja, men de vill göra det privat och såna här grejer, men nu är det ju privat, är det inte bra då då? De här bankerna, de tjänar ju jättemycket på det här, är inte det bra då? Vem är det som ska ha det då, menar de? Det är ju några få privata nu som har lyckats roffa åt sig allting. Förvisso styr de telekominfrastruktur, som sitter ändå, de sitter i sin tur under tryck från de som säger håller i informationshanteringen i det moderna kriget, så är det ju också. De kommer ingen vart utan dem. Och det är ju ingen slump naturligtvis att amerikanska justitiedepartementet tog befälet över, eller kontrollen över Ericsson just när de gjorde det. Och det var ju öppet, det hade man ju gjort en tid tidigare naturligtvis, men det är ingen bra att annonsera sånt på förhand om man ska få bra effekter, som alltid. Janet Yellen har alltså i det här ögonblicket mer eller mindre erkänt då att det här, vi måste ha den här tillväxten som den här ökade skuldsättningen innebär, och så fort som möjligt ja, för att höja skuldtaket. Och det är dåligt det här med folks förmåga att ta till sig vad det här är för någonting och hur det fungerar rent funktionsmässigt. Det är jättemånga människor och som inte så att säga greppar det här riktigt med vad pengar är och vad det för med sig för
olika konsekvenser i eller ur olika perspektiv. Det är viktigt, jätteviktigt. Men det är ju sånt som man får ta tag i, och i USA då väljer man att säga att det är då centralbankskartellens fel, alltså införande av Bank of International Settlements med internationella regleringsbanken alltså. Och ja, man kan ju säga så. Men det är inte där det så att säga mekaniska problemet ligger. Alltså om man istället hade centralbanker som då ja, var demokratiskt kontrollerade eller motsvarande, såg till att de verkade för befolkningarnas fromma främst i det här och inte för enskilda nyttomaximeringsintressens skull. Ja, då skulle ju läget vara ett helt annat, givetvis. Och frågan är då återigen det här, vem är det som ska ansvara för de infrastrukturella angelägenheterna i ett samhälle? Det är ju ingen fråga liksom. Det är helt jävla självklart vad det är för något svar på det där helt enkelt. Så det är ytterligt retoriskt, mycket tragiskt att det ska behöva komma. Men det är dags nu faktiskt att vi tar tag i det här. Och vi bedömde ju en gång i tiden att det är ju själva kärnan i allting. Och det tyvärr beroende på att människor är som de är i sin psykologiska eller psykosociala disposition. De är rätt så egocentrerade eller egennyttiga om man så vill. Och det är inte så helt jävla lyckat om man ska ha ett samhälle. Och ja, de alla vill ju ha ett samhälle, men de vill ju helst kunna gynna sin egen nytta så mycket som möjligt. De har inte riktigt fattat att det går inte att ha liksom det främsta som ska vara den egna nyttan, men man ska ha ett samhälle tillsammans med alla andra. Ja, men är det så man resonerar, då får man väl fan finna sig i att vi befinner oss där. Vi behöver vara glad och tacksam då för att vara med och se i alla fall. Även om man satt på förlorande sidan. Alltså man blev inte rikast och så. Och det finns ingen chans att bli det heller för de som så att säga, sitter på kontrollfunktionen eller styrspakarna, de lär inte släppa ifrån sig dem med mindre än ett visst tvång. Sådär. Ja, men det där är ju liksom rätt så givet och många av er förstår det där väldigt bra. Och ja, läkemedelsföretag som gått med på en förlikning erkännande på 26 miljarder dollar för att de har skapat opioidkrisen och missbruket i samma företag som tagit fram det nödgodkända C-vaccinet. Flera så villigt kavlar upp för och som vår regering gett ja, ansvarsfrihet för. Ja, hur fan är det egentligen? Jag menar, det är väl hål i huvudet, förstår vem som helst. Det är inte svårare än så. Det är jätteenkelt det här nu. Och det är bara att stå på. Och det saknas ju inte precis exempel. Det kommer ju hela tiden. Och ja, Pentagon medger att man har tränat 7 stycken av Haitis presidents mördare, om han nu är mördad eller inte, men det återstår att se. Men än så länge han mördar i alla fall. Men de förnekar att de har uppmuntrat den här operationen eller det här mordet. Och det kan man väl säga så här att om Pentagon medger att man har tränat 7 stycken, just 7 stycken också, och specifika då naturligtvis. Man vet vilka de är alltså så. Och ja... Men de förnekar att man har uppmuntrat det här dådet eller mordet eller operationen eller vad man ska kalla det för. Då innebär ju det att det finns någon form av splittring inom ramen för Pentagons verksamhet. Och det kommer väl inte exakt som en överraskning. Det kommer helt i linje med vad jag sagt tidigare när det gäller underrättelsekollektivet. Vi tar till exempel CIA och all verksamhet som de har bedrivit inom ramen för USA och utomlands då, och ingen vet egentligen hur stor den organisationen är. Det är ingen som vet vem som gör vad. Det är ingen som kan följa flödet av pengar i någon som helst omfattning värd namnet och så vidare. FBI har naturligtvis gjort otaliga dumheter de också. Och som sagt, som man säger i USA nu, vad ska vi med det där till? Vi här i Sverige är naturligtvis minst lika illa däran. Det är ju närmast löjligt att man börjar politisera militären så mycket som man nu gör öppet. Det får man nog
misstänka, i alla fall att det ligger i farans riktning, för att det handlar om folkbildning. Att folk ska faktiskt förstå att militär och polis, domstolar och så vidare gör sig inte bäst i att verka med politiska enskilda syften. Det är inte samhällets bästa. Det är alla medborgares bästa som det ska handla om. Det handlar inte om det nu. Det handlar om enskilda vinstmaximeringsintressen från gång till annan. Igen och igen och igen återkommande. En upprepning. Och så kan man inte ha det. Det går inte. Man får tycka vad man vill. Och precis som amerikanerna får tycka att det ska vara privatägt med bankerna. Ja, fint, men tyck det då. Men gnäll inte då. Alltså du gnäller å ena sidan då. De ska få skapa pengar som de gör. De ska se till att det finns ett tillväxtkrav. Som efter skuldmättnad börjar dränera realekonomin. Och skapa finansiell tillgångsprisinflation. I en evigt växande takt och omfattning. Ja, men tycker man det så får man ju tycka det naturligtvis. Det är ju inte mer med det. Men det är ju inte så supersvårt att argumentera för hur jävla korkat det låter. Det kan man ju säga. Men då duger det heller inte att sitta och skita i vad som egentligen spelar någon roll i de här sammanhangen. Och det är inte frimicklarna och det är inte rymdödlarna, det är inte de religiösa konspirationerna och så vidare och allt det här vanliga färgrika skiten som kommer. Som en enda jävla part tjänar på att folk håller på och tjattrar om. Jag menar på Nationalsgatan 8, där står det väl, då kan man väl nästan ansöka om bidrag till den typen av organisationer. De måste ju uppskatta det nå så in i helvete. Givetvis. De tjänar på det här. Och det är klart att den som tjänar på kulisser kommer ju naturligtvis uppmuntra upprätthållandet av kulisser. Det tror väl fan det. Flitiga scenarbetare som springer där och ställer upp pappdockor. Helt enkelt. Eller? Är det svårt det? Nej, det är det inte. Det är lätt det. Och det ska man komma ihåg också. Jaha. När det kommer till Volvo så är ju det en annan angelägenhet i olika sammanhang för svensk vidkommande. Och det spioneras ju lite och så vidare och så vidare. Såna grejer. Volvo tar full kontroll över Kina-verksamheten igen. Och man får väl nästan säga så här att det var alltså planerat med Ericssons expansion i Kina från kinesiskt håll. Man lät dem komma in och så vidare. Precis som vi nämnde tidigare. Och den här kroken var ju så dåligt betad att, otroligt att man inte upptäckte att de körde runt med i det här. Volvo spelar ju ingen roll om så att säga, man släpper in på alla andra håll istället och ser till att sköta den här Ericsson-delen på det sätt som krävs för att skapa optik i en kommande folkbildning i de här sammanhangen. Det är så det där har gått till och det här har man gjort väldigt, väldigt lång tid som vi har sagt under väldigt lång tid nu och en annan liten detalj är ju det här med varför inte folk pratar om de här sakerna. Och det kan man ju säga är otroligt märkligt därför att när det gäller svensk geopolitisk analys så är det ju faktiskt inte svårt. Det är ju inte så svårt att vara ledande i landet på det. Åtminstone inte så länge man är ensam. Det är ju liksom inte särskilt märkvärdigt helt enkelt. Och det kan man väl säga så att vidden på det geopolitiska analysperspektivet hos alternativmedierna, det har ett väldigt säreget utseende. Så. Och jag vet inte vad det beror på naturligtvis helt och fullt, men det är ju inte utan att man kan få liksom vissa idéer om att det här är ju undligt. Kan det verkligen vara så här illa? Nej, det kan det nog inte vara. Och jag är så att säga är lite som åsnan mellan hötapparna ibland. Man vill gärna tro det bästa om människor. Men det börjar bli svårt alltså. Det är för jävla konstigt alltså att det är bara klarar av att säga det här invandrarnas fel och får vi bara ut dem där och
Jag menar, det är ju i sammanhanget, det är en så stor fråga i det här. Det är liksom jättekonstigt att inte viljan att adressera vad som räknas egentligen finns eller är mer utvecklad. Det är konstigt som fan, tycker jag. Men det blir väl bättre, får vi hoppas. Det ska väl bli något arrangemang, eller bli fler arrangemang nu här, vad det lider inom augusti, september här. Och ja, om ni ska ha någonting i början på augusti framgent i, ja, fram till mitten där någonstans, då får ni nog höra av er rätt så snabbt alltså, om det ska få plats. Och ja, det är naturligtvis öppet för det, men då har ni inte hur lång tid på er som helst alltså. Det är också så med det här vädret då, eller miljön, eller som vi skrev då, jordfelsbrytare.se, när då den kinesiska provinsen Henan-provinsen där, när det stiger i tunnelbanan. Och det där är ju lite speciellt, får man ju säga. Alltså man tycker ju ändå att jordfelsbrytarna borde ha löst lite de här strömskenorna till tunnelbanan. Kanske inte, ja, klarar att ligga så många meter under vatten så länge utan att det blir någon form av fel på jordningen. Va? Man skulle kunna tänka sig sådär i alla fall. Och ja, jag vet inte riktigt hur det här är så att säga bottnat. Men vi kan nog gissa på att allt det här går inte klart särskilt länge till. Och i grund och botten så är det väl så här någonstans, när man börjar och spamma på det här sättet som man gör nu, så får man ju en idé om att, om man tänker sig det här med att det är så varmt på något ställe, det är så kallt på något annat ställe, det är så torrt på något ställe, det är så jävla regnigt på något ställe, det verkar ju precis som att det har blivit någon form av fasförskjutning i det här då. Alltså det är samma summa totalt sett inom ramen för biosfären eller så. Men det här har blivit någon form av förskjutning i de här sammanhangen. Och man kan ju kanske tänka sig då i det här att det kan möjligen vara så då att den här klimathysterin, eller vad vi nu ska kalla den, de här, ja, klimatpropagandisterna. Och om man nu kanske gör det med någon form av uppsåt rent utav då, kunna införa mer drakoniska bestämmelser på befolkningen och såna här grejer. Och det kan man ju kanske tänka sig då att det kan det vara också så på i samma veva då, att om det nu föreligger möjlighet då, och vilket vi kan konstatera att det gör det, att påverka vädret då, finns det då någon möjlighet kanske att den här väderpåverkan som man har instigerat eller iscensatt då, kan det i något enstaka fall, möjligen kanske i alla fall i någon liten, naturligtvis bara liten obetydlig omfattning, har varit så att man har tolkat de här påverkansoperationerna som klimatförändrande då, alltså på något vis, men ändå liksom inte talat om då att det här kan ju faktiskt vara riggat av, ja, men som förra OS där i Kina, eller OS i Kina där man såg till att det skulle bli fint väder genom att bomba molnen med silverjodid så det inte skulle börja regna och såna här grejer. Man så att säga kapslade in nederbörden, och i något land nu här, om det var Dubai eller Oman eller vilket det nu var, så kunde man framkalla regn istället för att få ner temperaturen då. Och samtidigt regnade det som fan då i Kina och blir översvämningar och grejer, och i London till exempel. Och så snöar det då i Afrika nu, eller Sydafrika nu. Och det är inte snöat där, nej, men folk har aldrig sett snö där. Alltså det, men det är en rejäl snöstorm där. Ser ut som Västernorrlands inland en kulen november, sent i november, alltså sådär. I Sydafrika. Ja. Och det här är ju liksom, då måste man se över en liten vidare bild så här. Och det där är ju ingenting som folk älskar direkt. De hatar ju det här helt enkelt. De vill ju ha raka, enkla, korta förklaringar på komplexa problemställningar. Och naturligtvis, det här är ju språkvårdat så det räcker. Och de tycker att de är sin fulla rätt till det. Och det är de naturligtvis. De får ju kräva det mycket de vill sen, de får det, är ingen som har skyldigheten i andra ändan i det här sammanhanget. Och att sitta och dela ut
lösningar till människor som inte förstår vad de frågar efter och varför. Ja, det är väl vad det är då. Men vi har liksom inget val i det här längre. Det finns inga val kvar. Det är redan passerat för länge, länge sedan. Det passerades på 30-talet. Hur säkert som helst. Jag ska säga, det passerades i början på 1900-talet. Och därför är det lite bra att se att nu börjar man vända upp stenarna igen för att kunna få en bättre beskrivning av verkligheten idag då. Så att vi ska kunna förstå var vi har varit någonstans. Och att de här lökiga, den här Aftonbladet och det här, när det gäller då, vad ska jag säga, den forna kommunistiska andan i Sverige då, så vet ju vi, kan ju vi den här historien med Palmedutt, vi vet faktiskt var Villa Kassman låg någonstans, vi vet vilka intressen som fanns i kretsarna kring det här, vi vet vilka kretsar det här rör sig om, att de här kretsarna var de som låg bakom den rasbiologiska forskningens institutionalisering i det här landet till exempel och så vidare, för att den så i sin tur sen skulle kunna användas som någon form av underlag för till exempel då nazismens rasideologiska fundament som författades av en herr Ernst Rudin då, och han var då på Kaiser Wilhelm Institutet som finansierades på den tiden av Rockefeller Foundation, och han skrev då det rasbiologiska manifestet då för nazister, och det gjorde han grundat på någonting som hette Harriman's Eugenics Congress som var i augusti, och 16-23 augusti 1932 tror jag då. Och det här var, eller om det var 33 till och med det här, ja, augusti 16-23, 132 eller 32, kan vi gå med samma. Här är man ju Eugenics Congress hur som helst. Och det här är ju sånt som sitter ihop vidare då med Margaret Sanger som vi har pratat mycket om. Och det sitter ihop med paret Myrdal som inte heller är obekanta när det gäller den svenska sociala ingenjörskonsten. Och de i sin tur är naturligtvis väl bekanta med de här politikerna som har, så att säga, krattat manegen här för den här utvecklingen här i Sverige på hemmaplan då på den tiden. Så det här har hållit på jävligt länge. Och Peking, de sanktionerar flera stycken amerikaner inklusive den förra handelssekreteraren i första, så att säga, svängen här nu som motåtgärder, och Wilbur Ross heter de. Och jag tror att man ska nog vara lite, så att säga, uppmärksam nu här, för det kan komma liksom rätt så hastigt på nu när man börjar där. Och ja, vad ska vi säga, det är alltså föga trovärdigt, och jag blir lite förvånad. Jag pratar med någon här idag som ändå är en rätt framträdande figur i de här sammanhangen när det gäller, ja, alternativmedier sådär, och han sa sig liksom inte känna till då att Börje Ekholm är en direktör alltså i Alibaba, och att den här medgrundaren med Jack Ma, alltså Joseph Tsai, han kommer från Investor. Och det kan man ju tycka och alltså det må ju vara så att man inte gör det, men man måste ändå försöka nu här hålla det i sitt, inom ramen för sitt perspektiv när man betraktar det här, att det, kan det verkligen vara en tillfällighet i alla lägen alltså? Att de här kinesiska techjättarna med de här techmarionetterna eller miljardärmarionetterna bara liksom, det bara hände. Så. Det är naturligtvis löjligt, det behöver man inte säga ens. Så det är, men det här gäller ju alltså att måla upp en optik så folk förstår. Man måste liksom förklara, nej men det är inte tillfällighet att Joseph Tsai som bildar Alibaba med Jack Ma kommer direkt från Investor och gör det här. Det är liksom ingen tillfällighet alls. Och att Börje Ekholm hamnar i styrelse eller hamnar som direktör då för Alibaba, det är heller ingen slump. Det är inte en chans. Och Xi Jinping vet det här. Xi Jinping vet att Kina har ett problem med Investor. Det är inte så att Kina uttrycker att
den senaste tidens svårighet eller tråkighet beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det är liksom ingenting som inte, det är förankrat hos honom. Helt säkert. Han vet vem den ambassadören som var i Stockholm, som blev försvarsminister, som gav bort den kinesiska telekominfrastrukturen. Det är hans mentor. Det är Xi Jinpings mentor, alltså den forne ambassadören där. Han vet vad det här är. Om han överhuvudtaget gillade Kina det allra minsta, Xi Jinping, då måste han ha bestämt sig för att det här var väl fan inte särskilt lyckat ändå för Kinas vidkommande. Det kan man ju inte påstå med bästa vilja i världen. Det finns ju bara inte alltså. Nej, det där är vad det är helt enkelt, och det börjar omvärlden förstå på ett helt annat sätt. Problemet är som sagt det, att det är rätt så att säga en bit bland folk som faktiskt måste kunna klara av att hålla reda på de här delarna för att inte springa helt fel i sin orientering alltså. Det är många som inte har liksom greppat det här ännu, så fortfarande, då är det lättare att säga så här, ja men då är det nog frimurarna trots allt. Ja. Och allt det här andra som börjar gänget och Jakob och Marcus och de här håller på med, det har ingen betydelse för någonting whatsoever. Någonsin har aldrig haft. Nej. Nej men, ja men tjena. Då säger vi det. Eller inte alls kanske. Ja. Turkiet, de går på en slak lina brukar man säga då, och det gäller att vara en vän eller fiende till USA, EU och NATO. Vi har sagt lite om EU och NATO och i ett, eller ur ett framtidsperspektiv och tänker jag inte ta en gång till, det kan ni glömma. Men så, och det är ju det att om nu analysen i RT är då att man då går på den här slaka linan och balanserar. Har någon planerat det? Kanske. Är det någon som har tänkt efter? Eller nej, det är ingen som har planerat det. Det bara blev så. Dag ut och dag in. Det är bara nya överraskningar. Ingen försöker göra någon planering överhuvudtaget för att få lite handlingsfrihet och kunna äga problemformuleringsinitiativet. Det finns inte. De är nämligen i de här strategiska sammanslutningarna som visserligen verkar vara ganska högt uppsatta och sådana här grejer. De har nämligen inte kommit på någonting, inte ens på grundkursen i så att säga, strategisk problemhantering och sådär. Nej, i de här sammanhangen. Nej, det har de inte gjort, utan det är bara liksom ja, det är bara som det är. Och jag skulle säga att optiken kring det här kommer göra gällande ganska snart i, eller ur en rad olika perspektiv, att både EU och NATO har en lite annan situation i förhållande till Europa i övrigt, och det kommer även att gälla Amerikas förenta stater då i det här. Och inte minst då beroende på färdigställningen av Nord Stream 2 som kommer att aktualisera en hel massa saker. Och vi har sagt det förut och vi är fortfarande hårt inne på den linjen att det här är en fråga för svensk vidkommande som kommer att bli rätt mycket dovare i tonen när det gäller Ukraina just, och det kommer ett inspel därifrån. Och som sagt, man ska inte glömma bort att man faktiskt från Ukrainas sida nominerade Carl Bildt till premiärminister. Han sa något på skämt, men det var i alla fall ifrån Kiev det här kom då. Och då kanske man ska tänka, hur är fan möjligt alltså ens? Ja, hur kan det vara möjligt? Och då får man ju ta ut svängarna lite kring vad vederbörande Carl Bildt har hållit på med i olika sammanhang. Ja, vad har de här övriga gökarna hållit på med i olika sammanhang? Vad har det lett fram till? Olika utvecklingsförlopp, ta strategiska geopolitiska händelser som har inneburit stora förändringar, till exempel inställningen till kärnkraft och så vidare. Det kan man ju säga är lite sådär, ja. Det förefaller som att planeringen för att fälla Sovjetunionen, den var liksom lite på G där redan. Det var det, va?
Det var väl så. De behövde ju sin energi i alla fall. Och det skulle nog bli problem med rysk gas. Till och från. Det kunde man nog vara säker på, ja. Och då var det ju väldigt bra att det fanns urananrikning i Västerås, skulle man kunna säga. Att bolaget Westinghouse infördes i ekvationen också. Jaha, och covid-19-vaccinpiller ska börja göras försök med i Israel. Och ja, vad ska man säga? Man har testat de här lite tidigare. Och de har man testat på grisar då. Och det verkar ju vara väldigt bra då, liksom, att man testar det på grisar. Eftersom människor i den där regionen i Israel då till exempel, de är ju väldigt förtjusta i fläskkött. Det verkar vara sällsynt lyckad kombination helt enkelt. Det är inte alls aversionsskapande, inte det allra minsta. Men det är däremot folkbildande skulle man kunna säga och skapar en del eftertanke hos människor. Och det kan man ju se som ett hedervärt skäl som något, så gott som något i alla fall, för att vara ett hedervärt skäl. Ja, och vi tar väl lite annat, och Marcus Oskarsson får agera termometer lite grann så där kan vi säga, till och från. Och det gör han ju bra i alla fall, för det är inte så svårt att se hur det ser ut underliggande, liksom de bakomliggande syftena till vad han ger för signaler och sådär. Och just nu, eller inte alls just nu, men häromdagen då, så var det varg som sprider skräck i Sydsverige och 25 får dödade. Och ja, naturligtvis, det är en politiserad fråga, något så in i helvete. Det handlar om skogsvården, det handlar om sportjakten och så vidare. Det är en enorm apparat kring det här. Och det är uppförstorat så det liknar ingenting egentligen. Och ja, det finns en hel del statliga instanser insyltade här i det här på ett sätt som definitivt inte är känt för allmänheten. Alldeles säkert. Alldeles säkert. Det finns bra mycket domesticerade individer i vargstammarna. Så av någon jävla anledning. Så. Jaha. Det här fruktansvärda Pegasus-avslöjandet kommer då att få stora konsekvenser. Och ja, en av de här stora konsekvenserna det är att makaronen byter telefonnummer. Han byter till och med apparat alltså. Så alla ska ha klart för sig att händer det grejer när man lyssnar till den franska presidenten hur som helst är inte. Då byter han både telefon och telefonnummer. Ja, och det är väl bra för att han gör det då, så kanske folk fattar att det kanske inte var det viktigaste av allting i de sammanhangen. Och ja, någon bestämmer ju igen. Och då skulle det ju vara jävligt förargligt om det visar sig att han blev avlyssnad igen fast han har både bytt telefon och telefonnummer. Vi får hoppas att det inte behöver gå så långt. Att människor faktiskt tänker till lite här nu. Hur fan är detta? Hur fan är detta? Och ja, men för att få verkligen bett i det här då, som annars kanske blir lite lätt larvigt. Så har makaronen faktiskt hört av sig till Israel i den saken också. Ja. Och de har ju sitt B-säck alltså. Inom telekominfrastrukturen. Och de köper sin kärnteknologi från. Ja. Det är by the way där som den här muthärvan med Benjamin Netanyahu sitter fast i ena delen då. Det andra handlar om ubåtar. Från ThyssenKrupp, ja. Tidigare Kockums. Ja. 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 Bezos och Branson får inte kalla sig astronauter. Och det här är ju lite roligt faktiskt att de inte får. Därför att NASA tycker att det får man inte göra utan att uppfylla vissa premisser i de här sammanhangen. Och som sagt, det är patentskyddat då tycker man.
eller immaterialrättsligt skyddat ska vi säga. Och ja, jag vet inte. Är det liksom... Det skapar ingen tanke. Är det rimligt? Borde det vara så? Borde det inte vara så? Och så vidare. De får väl kalla sig för vad de vill. De kan väl säga att de är sexuella astronauter och hävda att det är kränkande av NASA att hävda att de inte får kalla sig för astronauter. Och så vidare sådär. Men det är som sagt, där är vi inte än. Ja, när det gäller de här historierna med då de här olika läkemedelsorganisationerna och hur de här läkemedelsbolagen har bildat kluster eller karteller då, så är ju det någonting som är helt otroligt dumt. Och egentligen så kan man ju säga så här, att de här då bolagen, eller vad ska jag säga, människorna som då tycker att nej, men vi ska ha den här, så att säga, ja, privata friheten för bolag och individer att hålla på med det här då. Och ja, visst, okej. Okay. Så, men jag, återigen, då kommer man till det här, alltså, men vad är det då som är problemet egentligen? Jag menar, det är ju uppenbart att det här slutar när det inte finns fler som kan bli fattigare, för att de här allt färre ska bli allt rikare. Det är ju bara så. Så vad är det att gnälla över om man nu tycker att det är ett bra sätt att bygga samhällen på? Det är ju ingenting. Alltså, det kommer aldrig någonsin i människans historia komma ett tillfälle som det här igen. Det kommer inte, naturligtvis inte, men alltså, så här få med så mycket på bekostnad av så många, det är inte vanligtvis det har hänt under människans historia. Så vad är det att gnälla över? Förutom då att man är på fel sida, förlorare, men skitsamma, man håller ju på den principen. Det är den här principen som fungerar, tycks man då anse. Och då verkar det ju bara som ett rop på, vi ska starta om det här, för då ska jag ha chansen att berikas. Ja, men fine, liksom. Varsågod, liksom. Jaha, ny rapport. Tillsynen vid svenska vattendammar måste förbättras. Och dessutom handlar det om min favoritdamm, Trängslet, som i händelse av att den skulle brista då, skulle skapa ett vattendjup i Älvdalen som enligt hembygdsföreningens uträkningar och så vidare där skulle vara ungefär 18 meter. Och det är ju rätt djupt. Det är ju i alla fall, så man bottnar ju inte då längre. Och nu är ju så att säga älvfåran där rätt brant också dessutom. Så det skulle ju bli lite intressant sådär. Och för de som har tillbringat tid på artilleriets skjutskola i Älvdalen där, som ligger vid Trängslet precis dammen, så den ligger på ena sidan och så ligger skjutfältet på andra sidan dammen då. Och ja, för de som har sett det där vet ju att det är ju en rätt så stor apparat det där. Och ja, vilka det är som har, så att säga, etablerat de här grejerna då, de här dammarna, och hur egentligen kraftförsörjningen är konstruerad, uppdelad, och hur logistiken kring det här ser ut och så vidare. Är den verkligen beräknad, den där dammen, utan att det ligger enskilda nyttomaximeringsaspekter på betraktelsen? Är det verkligen så? Eller har de varit där också och tänkt på att gynna sig själva och ta några extra kort för säkerhets skull? Ja, det får man faktiskt fundera lite på nu, och man får faktiskt sluta vara så svensk som många är. I Kina så har man då rätt många människor, och de här är ju rätt så bra då på olika saker. Det kan det vara på lite väl, eller på alla platser på jorden i och för sig, men de har så många människor, om man tar Kina och Indien till exempel, de har 2 miljarder människor tillsammans. Och det är ju liksom rätt många på det viset. Och det innebär ju liksom att det statistiska underlaget för vad man än gör i princip, det blir ju liksom större. Så följaktligen blir de bättre. Och det här blir ju lite sådär speciellt nu, kan man säga. Därför att de här framgångarna för västerländska idrottsmän och så i de här sammanhangen, de
är ju lite väl bra för att, så att säga, hålla statistiskt. Jag menar då, Kina och Indien har förmodligen lika mycket bordtennisspelare som Sverige har befolkning. Det är ju så liksom. Och hur kommer det här sig då, allt som har varit i så fall? Det förefaller synnerligen orimligt faktiskt. Och jag tror att många skulle, alltså, skulle uppleva ett stort plus av att börja fundera i termer av de här tankarna då, lite tidigare nu kanske direkt alltså. Det här kan vara saker som kommer upp nu faktiskt. Jaha, och det som händer i Brasilien påverkar oss alla märkligtvis då. Och som vanligt då så är det ju så det här med de här syd- och latinamerikanska länderna, att överallt där de här hemska diktatorer och så där finns, så väljer de alltid att ge bort telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen till ett specifikt globalt intresse. Det har de alltid gjort. Det är som en sån kultur som man förstår måste finnas där, eftersom alla, ja, gör så där. Och ja, jag vet inte. Det är klart att om det nu är så att vi har en enorm, Brasilien till exempel eller Chile, så tar man räckan då med olika företag som finns där från det här globalistintressets håll då, så det är klart, det är en oerhört stor del när det gäller Sverige då. Så är det. Är det bra eller dåligt? Det lär visa sig. Har det varit så himla bra då för svenskt vidkommande, eller har det varit bra för det här enskilda globalistintressets skull? Det är nog bra om många börjar fundera på det också. Det är kanske så att de har först och främst tänkt på sin egen nyttomaximering. Det kan vara så i alla fall. Det ska man inte utesluta. Det verkar dumt helt enkelt. Bistånds blockeras, alla skyller på varandra, och det gäller ju i de här sammanhangen alltid alltså. Alltid i de här korruptionssammanhangen. Det är några få procent med bistånden som kommer någon vart, resten bara går bort i luften, försvinner. Och det där är ju liksom en riktig jävla Hawaii-business, och det är, så att säga, den djupa statens skötebarn. Det är klart att djupa staten håller sig med välgörenhetsorganisationerna. Ja, men det tror väl fan det, om man ska hålla på med grejer som ska ske i det fördolda och gynna enskilda nyttomaximeringsintressen. Vilken förklädnad tar man? I Kalanka, då tar man en sån här björnbusemask och sätter ett fångnummer på sin fångdräkt, och sen går man ut på stan och ska bedriva kriminell verksamhet som inte får upptäckas. Ja. Men det är fortfarande lite krångligt att göra den analysen för många. Nya dokument. Vatikanen äger över 5000 fastigheter. Och ja, kan man ju tycka då, och börja chatta om det är många eller få, eller någon äger mer eller mindre. Men vad som är i alla fall en sak som är säker, det är att Vatikanen är en del av en religion. Och utan den här religionen så finns inte Vatikanen. Så är det ju. Till och med så där religionen kan finnas utan Vatikanen, men Vatikanen kan inte finnas utan någon religion. Så är det ju. Men att då Vatikanen äger över 5000 fastigheter, alltså en religion som ägare. Nu måste ju folk kanske börja tänka lite om det här ägandet egentligen. Vad är det för någonting egentligen? När äger man någonting? Äga och kontrollera är ju inte riktigt samma sak. Och det här är ju en sån grej som är oerhört svensk alltså. Alltså det finns inte så många människor i Sverige som inte har talat om skalbolag. Till exempel. Mm. Och vad handlar det om? Om man ska ha en målvakt, alltså en fysisk person som går att utmäta straff på eller inte går att utmäta straff på, som företräder en juridisk person i det här. Fysiken äger juridiken där. Ja. Men han är en målvakt. Han ska ju bara göra sken av det. Ja, då verkar det i det fallet verkar det inte så bra det här med ägandet.
Det verkar vara någonting som man vill undvika av någon anledning. Det är ju konstigt. Men svenska folket tycker ju att det är jättebra att äga. Fast det verkar ju vara kontrollen som är liksom den avgörande delen i det här. Att ha målvakter, de är ju just bara målvakter för de ska få ta smällen. De får ju betalt för det. Mm. Så det där är lite underligt egentligen. Är kontrollen eller brukanderätten, är det mer värt än själva ägandet? Men när man sitter där och äger, vad gör man egentligen ens? Hur gör man när man äger liksom? Är det något man gör? Nej. Det där måste man faktiskt hantera som individ och börja fundera på nu här. Nattlivet stör Visbyborna. Något har hänt i sommar. Det är alltså en miljöangelägenhet som det har blivit av det här. Och det ligger väl kanske ganska väl i linje med vad som står för dörren. Och det har väl att göra med Cementa och Cementas verksamhet. Det har att göra med vad som ska ske på Gotland ur en rad olika perspektiv. Och vi har väl någonstans en tanke på att även då den här cementkartellen som sådan ska väl kanske utsättas för lite prövningar, det här med Heidelberg Cement och den här franska varianten också, som inte heter Farage, utan ja, det är rätt så mycket som måste rivas upp, och med en kärna belägen i Sverige så blir det ju så här nu på slutet att nu kommer det bli väldigt mycket spretiga stora saker som kommer, och då gäller det att så att säga läsa det subtila, det gäller att läsa det kontextuella, det gäller att minnas de omgivande perspektivens sekvenser. Vad hände egentligen här? Var det inte de där som... Jo, men det var ju det. Och nu är det samma igen här alltså. Men det var väl ändå lite lacho. Kan det inte vara så att de faktiskt hade gjort så här och så här och så här och så här? Och så? Kan det inte vara så då? Ja, det där får man ju naturligtvis titta lite på själv. Och så får man fundera. Det går bara så långt som man själv orkar tänka. Och grind och elstängsel uppsatt på Gotland, de har gjort en gated community, och det kan man väl tänka sig då ha någonting att göra med det här också, eftersom det är i bullet in som man kommer med den då, och så har man två svarta får på bilden. Och nu får man faktiskt vara lite noga här när man läser de kontextuella delarna, och det är nog så att det här just begreppet gated community är någonting som man kan så att säga ta fasta på, en community med grindar alltså, sådär. Skulle man väl kunna säga då, och ja, vem vet, de kanske behöver mycket betong på den här gated communityn till exempel. Det kan vara en tanke. Och vi säger inte att det är så, men nu får vi nog hålla lite öppet, för trots allt så får vi nog misstänka att om nu Sverige då är kärna i den djupa staten och de här ja, olika bolagen i Investorsfären har ett så att säga, otillbörligt eller ohemult geopolitiskt inflytande, då kan man väl tänka sig att antalet individer som finns inblandade från svenskt vidkommande, det är förmodligen lite större än vad många tänker, så det kanske är lite magstarkt då att tro att de här människorna då ska hållas frihetsberövade någonstans på bekostnad av någon annan nation eller sådär. Det tror inte, det kan man nog inte tro på faktiskt. Så det måste nog bli som det är med den saken faktiskt. Sverige måste ta sitt ansvar i det här. Och då duger det inte att sitta och gnöla över sånt som faktiskt inte har bäring på verkligheten. För det första, och för det andra, inte kan leda vidare i saken för utveckling av ett långsiktigt hållbart samhälle och så vidare. Det där får man ju nu väga om lite grann på sina håll, och det gör man också, det ska man säga, det är lite förtjänstfullt i det här just nu, alltså många förstår att nej, jag får nog fan släppa det där alltså lite grann, det där är inte riktigt sådär up to date liksom,
Det var en väg in i lite mer förståelse, men det räckte bara. Sen får man släppa de här gamla grejerna helt enkelt. Och ja, det är dags för Durham att så att säga publicera sin utredning, och den ska då sägs vara officiell, och det kan man väl livligt föreställa sig kan bli lite pressande för en antal människor även i Sverige nu faktiskt. Och Durham är ju en båt också, ska man väl tillägga i det. Marinen har därför också koll på ökad rysk aktivitet, och många länder deltar i flottans jubileum. Det här är ju en gammal historia med det här med flottan och stormaktstiden och sjökriget framförallt, då är ju en liksom speciell historia. Även den här historien med Vasa och när Gustav den andra Adolf dog och hur det här gick till och vad som sedermera hände i de sammanhangen efter Westfaliska freden 1648. Det här hänger ihop. Det här är gammalt. Och ja, det måste redas ut helt enkelt. Och det finns alltså nu klara tecken på att omvärlden har börjat förstå. De har förstått det här och att de så att säga skjuter i den banan som beskriver eller ger en optik där människor kommer att förstå vad det är som händer. Varför ser det ut så här egentligen? Det här är ju det där också. Och den här stressen kommer då. Människor tappar sina känslogrunder och värderingar. Antingen de vill eller inte då. Men det är som sagt lättare att gå själv och göra det än att bli tvingad. Det kan man säga. Cementan i stängningen på Gotland, potentiell kraft. Eller katastrof för LKAB, får inte ske, säger man då. Och som sagt, det här med MSB och alltså myndigheten för samhällsskydd och beredskap, som den här som jag har skrivit brevmail till då 2013 och sådär, kanske ni kommer ihåg då. De sa ju så fint att det skulle inte alls bli någon skuldmättnad då den här kollapsen. Det finns inte. Sådär, nu är vi ju där vi är och det är inte så mycket snack från deras håll. Och ja, skulle de säga något så är det bara att säga att de ska hålla käften. De har haft lång tid på sig och inte gjort ett jävla skit rätt någon enda gång. Och ja, vad ska man säga? Det här med strategiska produkter. Ja, alltså kanske borde någon ha tänkt på att betong är ganska viktigt i samhället som sådan. Alltså, om det behövs förstärkas upp något, det blir ett katastrofförlopp och så vidare. Det är möjligt att det kan behövas betong vid sådana insatser. Det har hänt i något enstaka tillfälle på planeten tidigare, tror jag. Faktiskt. Men nej. Det är det inte alls. Så det var bara lite otur i vanlig ordning. Och när det gäller då de här olika extrema väderleksförändringarna, så handlar det ju allt oftast om vatten då. Och nu har det gått så långt så utländskt vatten får användas i svensk vodka. Och det var ju väldigt då upprörande, för någon tyckte det ena och det andra och började tjattra då om varumärken och såna här grejer. Men det kan ju vara så här också. Hur är det egentligen med bolaget? Systembolaget. Jo, nu har de ju brist på rosévinet och morsan är sur för det. Och ja, lite sådana här grejer. Och katten är arg också. Hon gnällt som fan, hon också då. Ja, och då är det dubbelt så gnälligt. Ja, och så kan man väl tänka så här också. Men var det inte något med någon jävla försäljare här förleden? Alltså, var ju bara några dagar sedan. Alltså, det var inte så. Och på Anitra Stens tid ska vi bara inte tala om eländet med Vin och trädgård och de tjocka katalogerna och så vidare. Det har ju varit en del fiffigheter där på bolaget, va? Och Bengt Barons tid och den Absolut och de här varumärkena så. Det är nästan så man känner att det är liksom bara själva kvintessansen för verksamheten här. Destillatet. Svinruttet. Okej. Men det är. Och nu då med de här olika de här substanserna som fanns i
glass och margarin och lite sådana här grejer också. Så man blir inte påtagligt smart av dem, verkar det som. Nej. Ingen risk att de där finns i någon annat eller? Klipper. Ja, vad säger jag? Sprit eller vin eller så. Inga tillsatser där. Vet man det? Är det testat för det då? Man kan säga att om man nu tänkte sig att man skulle förgifta befolkningen långsamt, då ska man ta någonting som de använder kontinuerligt och som de uppfattar som någonting positivt, så att det inte blir en massa jävla dribbel. Och se till att få i människor det där kontinuerligt. Vad kan det bli för vara, tro? Finns det någon sån vara? Det kanske det finns. Det får vi se. Vi lär bli varse, helt enkelt. Och när vattnet ändå är i fokus så kan vi väl konstatera att Göteborg läcker. Och ingen vet varför, och vattnet stiger. Det är ju fantastiskt. Och ja, flera stora vattenledningar har brustit runt om i Göteborg. Och otur är ju vad det är, och tur är ju vad det är. Det är när omständigheter kommer till förberedelse. Så det är frågan om det här kanske var någon som tjänar på det här. Eller hur egentligen ser det här ut? Någonting är det ju. Helt säkert. Och vi är väl rätt så säker på att ja, lilla London brukar man ju säga. Och ja, den ligger väl som den ligger, kan jag tänka mig. Det är väl inte så där skitsvårt med översvämningarna i Göteborg kanske. Sådär. Men det kommer att visa sig här inom kort. Vi kommer att se mer av det här vattnet, helt enkelt. SKR är en kommunorganisation och ja, de riskerar miljardunderskott. Organisationen bygger lyxkontor. Ja, vad ska man säga? Det är ju folkbildning så det räcker och blir över. Det är ingen som kan missa det överhuvudtaget. Det är bara gjort för att skapa opinion. Folk ska bli förbannade. Folk ska reagera. Och ja... Ja, det är regera eller reagera liksom. Det är vad det handlar om. Antingen bestämma sig över sig själv eller också får man reagera på att någon annan har bestämt. Så är det. Det kanske man ska tänka på också. Det kan vara bra nu faktiskt. Helt jävla säkert alltså. Ja. Jaha, jakten på aktivister trappas upp i Ryssland och Belarus, det tror någon det. Och det räcker ju med att kalla sig då att man är demokratiförespråk eller demokratiförkämpe eller något sånt här. Och ja, då blir man ju alltså jagad då av ryska och vitryska säkerhetstjänster och slängd i djupa källarhål och torterad på gruvligt vis då. Det är ju den vanliga jargongen i medierna och eller brutala tillslag mot medieaktivister och advokater, säger man då i de här sammanhangen. Och nu kan man väl då i ärlighetens namn säga så här, att de här medierna, de här aktivisterna och de här advokaterna, de kan man säga inte sällan intar de en särställning när det gäller moralisk hållning i olika sammanhang och företrädesvis när det gäller att förespråka de här globalistintressernas syften. Då kan vi väl säga att då är de inte ovanliga alls alltså. Då finns det hordvis med sådana där jävla lökar alltså. Och ja, medier, aktivister och advokater, vad ska vi säga? Det är alltså, om vi tar då till exempel rättvisa, seriösa medier som Aftonbladet och Svenska Dagbladet till exempel. Aktivister som BLM och Expo och Pride och sådana här grejer. Och advokater och advokater. Så. Mm. Ja men, eller hur?
ja, men hedligt bra folk. Alltså upprätthållande av det här systemet och så. Ja, och det är, de, nu är ju varken Vitryssland eller Ryssland så här våldsamt roliga av det, roade av det västerländska systemet här nu som har varit. Efter att ha sett det på lite närmare håll, kanske från insidan och sidan där man blir utnyttjad. Ja, Kina agerar mot undervisningsbolag och Kinas regering förbjuder all vinstdrivande privatundervisning i skolans kärnämnen. Dessutom förbjuds undervisning under helger och skollov. Syftet är att öka barnafödandet genom att göra föräldraskapet mindre ekonomiskt betungande, uppger nyhetsbyrån Nya Kina enligt AFP. Den hårda konkurrensen i skolan har stimulerat framväxten av en stor privat sektor. Utländska företag och börsnoterade kinesiska företag ska nu förbjudas att investera i branschen, uppger AFP. Och ja, vad ska vi säga? Det där låter ju inte så svenskt. Det är klart att vi måste ha lite vinstmaximering i skolan. Skolan går ju, den verksamheten ska ju inte gå ut på att de människor, de barn som finns i samhället ska få en bildningsnivå som gör att de i sin tur kan föra samhällsutvecklingen framåt i en tillräckligt bra långsiktig hållbarhet alltså. Det är ju inte det, utan det här måste ju gå ut på att de ska tjäna en slant, en shekel, sådär liksom. Det måste ju vara det som är själva prylen alltså. Det är destillatet helt enkelt. Jaha, Carola och Lasse Berghagen firar med Ålandsmiljardären. Och den här Ålandsmiljardären, han är ju kompis med Bill Clinton och han är kopplad till Ålandsbanken. Kopplingarna till barnhem på Grönland är väl inte sådär skitavancerat. På Grönland ligger Thulebasen. Till exempel, och det finns Atlantkablar som går längs E14 och så vidare i all jävla oändlighet där alltså. Det är bara att rabbla på helt enkelt och ja, i det här läget är jag inte säker på att skråla. Ja, hon kunde nog tagga ner det där lite helt enkelt. Sådär. Det kommer en tid nu då många av de här, så att säga, kändisarna då kommer faktiskt särskådas på ett helt annat sätt. Och jag kan garantera att det kommer inte bli så jävla roligt för dem själva alltså. När de inte har allt tillrättalagt framför sig och vet precis vad de ska säga, då kommer det inte bli roligt. Då kan det komma människor med elaka frågor och så att säga, och vara riktigt impertinenta helt enkelt. Det kan kanske inte ens stanna vid småspydighet. Det kan man nog säga. Artigheten kommer nog i alla fall inte vara översvallande på alla håll. Det tror jag inte. Det har jag svårt att se. Jaha. Hela personskyddet då för den franske presidenten. De säger upp sig helt enkelt. Enklast möjliga då över covid-restriktionerna. Och de tänker inte längre skydda presidenten, den franska presidenten, och det får man ju säga är lite anmärkningsvärt, det får man tillstå alltså. Och det är möjligt att det blir ett sönderfall på en ganska bred front också dessutom för att minska den möjliga uppkomsten av, så att säga, kontraktiva rörelser i det här. Det får man inte heller missa sådär, det kan ju vara så att man så att säga gör det lite flackare lutningen för att det inte ska ta fart i någon oönskad riktning. Så. Det är en sak att tänka på också. Putin varnar för att man från rysk sida har kraften att utföra dödliga attacker. Och det låter ju lite sådär kanske va. Men det är som sagt, det är en del av optiken. Det måste göras tydligt vad som sker och varför i det här. Och det ska inte vara så att folk sitter och hejar på som danskarna gjorde 1864 där. Och tror att det inte finns. Alltså det där är ju helt hopplöst alltså. Det går inte. Det går inte. Jaha. Vi har problem med Klarna då i vanlig ordning och den exakta
ägarbilden i Klarna, denna genom tiderna högst värderade, det här startbolaget har varit en hemlighet, och den, ja, Klarnas ägande då ligger då på Caymanöarna, och det kan man ju säga är lite sådär. Och det är många saker som ligger på de här öarna, och det är ju för att det är då sådana här offshorebanker då, eller skatteparadis, och de är ju så att säga insynsskyddade, och de står under brittiska kronans jurisdiktion, eller brittiska kungahuset, som i sin tur då är en front då för det här bankkonglomeratet som låg bakom då bildandet av Bank of International Settlements 1931, och vem som konstruerade, eller ja, vad ska man säga, rekonstruerade det tyska banksystemet, och vem som såg till att dollar, eller pundet, klippte med guldet, och ja, vem som drog nyttan av Ivar Krygers frånfälle. Det här tror jag liksom många nu har förstått. Så antingen är det marionetter, de här figurerna, eller också är de ju inte det, alltså. Och då undrar ju vänna ordning, hur i helvete kunde det bli så här då, då som det blev, och att vi hamnar där vi hamnar. Vi hade aldrig kunnat hamna där vi hamnar om det inte var så att det fanns en bakomliggande kraft i det här. Så är det. Jaha, och vad ska vi säga? Historisk överkörning när hovrätten vill sätta punkt. Och vad ska vi säga om det? Det, här, det låter ju, man säger så här, att rätt givet får det ju nästan bli då att ja, det måste nog handla om det svenska rättssystemet sådär, alltså man vill ha slut på det här jävla chattret då, och sen så, ja, vad ska vi säga? Ekobrott är notoriskt svåra, säger man då, ja, från Dagens Nyheter, Dan Lukas där, och ja, det är ju lite sådär, man reagerar på att hovrätten inte bara är enig utan även tydlig i sin dom, vilket han uppfattar som en kraftfull markering, en liknande överkörning av ett försvar och en tingsrättsdom är svår att finna i finansrelaterade brottmål. Ja, att ekobrottsmyndigheten är kanske det lökigaste av allt lökigt skit som till och med uppmanar över, att man ska skicka överklagande till Molom och sådana här grejer. Och ja, och vad de har pysslat med genom åren, det tror jag folk börjar få klart för sig, varför vi sitter, får sitta och titta på det här hela tiden. Och om man tar då det här Allra då, så kan man ju säga så här, om man tar Ebba Lindsjö till exempel, och man tar Annika Strandhäll, och man tar Thomas Bodström, så kan vi ju inte, kanske med bästa vilja världen, ens kalla dem för några tredjeklassfigurer i politiska sammanhang eller ur ett politiskt perspektiv. Och det är väl kanske bra att lägga på minnet, men hur konstigt blir det inte då när alla tre de här till exempel hamnar i det här bolaget på ett eller annat vis? Vad är det för lirare i det här bolaget som lyckas få med dem? Jag menar, de här måste ju ha satt sig in i det här på något vis. Ja, så mycket verkar uppenbart i alla fall att det verkar komma från andra hållet. Så. Det måste vara politikerna som var där före, så att säga. Och de här hand- och pensionsfonder, jag tror att politiker har lite med det att göra på vissa håll i alla fall. Så det där är riggning på något vis. Och sen ska man då låta de här få skulden. Och om man tar då hon Lindsjö, så var det väl så att hon avgick väl i mars då, 17. Och Donald Trump tillträdde den 20 januari 17. Så ett antal veckor efter då, om det var 6 veckor kanske. Ja, då avgår hon då. Eller då hade hon väl avgått redan innan i och för sig. Men då. Man skulle kunna säga så här, det ligger ju lite i farans riktning. Eller för man får en känsla av att man från svenskt politiskt håll insåg att nu var man nog tagen med fingrarna i här alltså. Och ja,
Sen gjorde man vad man gjorde för att fördröja det här. Det hjälpte inte. Det blev sannolikt inte mycket bättre av upptäckten av att fan också, Ericsson. Ja, fan, de har ju lyssnat på oss i åratal. Ja. Då kan man säga att motstulenheten lär inte ha minskat faktiskt. Det är inte ens nära för det. Och det kan ju vara trevligt. Vad är när, ja, vad ska jag säga? Marcus Oskarsson får vi återkomma till här. Det är så tramsigt med honom, men ja, det kan vara bra ändå. Nu går folkbildningen ganska hårt fram och vi lanserar begreppet befria Norrland. Och någonstans så är ju det ett kamputtryck för att se till att Axel Oxenstiernas skitiga kalsonger lämnar lägenheten, höll jag på att säga. Men nu får det vara nog helt enkelt. Många byar riskerar att förlora sin belysning. Supernytt Aftonbladet live alltså. Det innebär att de här som har sina små hus då på gatorna alldeles nära kraftverken och sådär kanske blir av med elen rent utav och har kraftverken in på knuten. Det är ju så dumt det kan bli nu. Och man kan säga så här, det är folkbildning. Nu måste Norrland ta upp handen ur byxfickan. Det måste svensken i övrigt också göra. Men framförallt så krävs det att folk tar tag i sig själva nu över hela linjen. Det är vad som behövs. Ja, och FBI organiserade en kidnappning av en guvernör. Och det är ju lite sådär speciellt. Och vad är det för något speciellt med det då? Jo, det speciella med det är att det är från fria tider som kanske inte annars kan i någon större omfattning tas för att, så att säga, vara vassa i analysen, om vi säger som så. Men man har nu även från den delen av, så att säga, ja, spektrat av röster som hörs, så har man börjat förstå att man kan nog inte helt liksom bara skita i det här med att de här underrättelsetjänsterna, vad fan har de gjort egentligen? De verkar ju lite korrumperade och såna här grejer. Och den delen kan man alltså inte helt bortse ifrån länge. Man är tvungen att ta upp det här. Och man pratar om den ökända organisationen och så vidare. Och det visar sig då att de är, ja, det är de själva som har arrangerat de här kidnappningshistorierna då för att skapa opinion i en önskad riktning. Som ska gynna då de här globalistintressena. Och ja, man tycker ju att någon gång borde kanske fler tycka, men fan, alla pratar om de här globalisterna. Hur många kan det vara liksom exakt och vilka är de nu? Det kan ju inte vara så svårt. Vilka är de där globalisterna som ställer till det för hela jorden hela tiden? Vilka bolag handlar de om? Och vad gör de? Vi vet vilka sektorer det kan röra sig om. Militärindustriella komplex, underrättelsetjänstkollektivet, läkemedelsindustrin, livsmedelsindustrin, kraftförsörjningen, telekominfrastrukturen och så vidare och så vidare. Men hur många familjer finns det då? Hur många är det av de här som styr någonting egentligen? Finns det några som sitter i flera sådana här rent utav? Kan det vara så? Som sitter insyltat i allt på något vis. Och därigenom har en övergripande roll i de här sammanhangen. Kan det vara så? Eller kan det vara på något annat sätt än så? Det får man tänka på nu. Faktiskt. Jaha, i rymden är det alltid tyst och ingen kan höra dig skrika. Elon Musk kan la upp en bild där med, ska vi säga, en tidsaxeln på horisontlinjen och vad ska man säga, en ja, någon form av utveckling då kanske i höjdled, då kan man kalla det för, man kan kalla det för en balansgrej i tid när förlorade olika länder vad sig själva i den djupa staten och hur har det här balanserats upp då kanske. Skulle man väl kunna säga då. Och Norge står bakom ryggen på då en astronaut då. Och ja,
den främre astronauterna står, well, it's all Norway, always has been. Och det kan man väl tycka vad man vill om. Men lite grann är det som vi har sagt hela tiden, det här går ju längre tillbaka. Och vi har ju sagt Axel Oxenstierna då, och sen så har vi ibland sagt, och det har liksom en, egentligen så är det väl egentligen bak till 1000-talet och Adam, turkarna med som alltid valde vikingar och såna grejer. De hade visserligen svärd, men sultanen hade penna sådär, och de var många och han var en och så vidare. Så på 400 år lärde de sig inte ord turkiska heller. Och så vidare. Men jag vet inte, vi kanske ska låta den delen vila så länge, men som sagt, ni kommer väl ihåg det där. Och vi, ja, som sagt, en globalist är ju inte norrman eller svensk egentligen, den är globalist. Och det är ju inte så precis att, ja, Norge med Norsk Hydro eller Nobelverksamheten eller någonting annat sådär, ja, är sådär helt utan påverkan ifrån Investor och har aldrig varit påverkad. Så är det ju inte, utan det är ju liksom, det är ju samma jävla skandinaviska skit hela tiden. Och då kan det ju se ut som att det är Norge då kanske, men ja, som vanligt, gubbarna, vilka har gjort vad, vilka har funnits med i vilka sammanhang och så vidare. I USA så är man väldigt glada för att man har vunnit ett olympiskt guld i taekwondo, och det har en Anastasia Solotic gjort. Och ja, rubriksättningen är ju lite speciell sådär. Man, inte en vit, inte en serbisk eller något annat, utan amerikansk kvinna då, fast med ett rysk balkannamn då sådär. Och det är ju lite speciellt i de här sammanhangen faktiskt. Det är inga fientligheter i den meningen, utan det är någonting uppskattande. Och det gäller alltså USA Today det här. Och det är lite bra faktiskt. Jaha, jag skulle säga att de här svenska vaccinsamordnarna som Richard Bergström, det är ju vad det är, och det tror jag nästan alla börjar se nu. Det är inte bra, säger han, det är mycket allvarligt att en del inte vaccinerar sig, och ja, att de luras av de här skojarna på internet som är oseriösa och så vidare. Och de här bolagen som bedriver den här typen av verksamhet, som gör förlikningar då på hundratals miljarder kronor, och för att de erkänner att de skapar till exempel opioidkriser och såna här prylar, de har torgfört olika preparat som har varit jättefarliga och då skadliga för människor, och sen förlikas de på det, och det har de gjort med flit för att tjäna pengar, och det här är ju så att säga klarlagt då. De här seriösa figurerna eller intressena, de tycker alltså den här herr Bergström ska skyddas då. Och jag vet inte vad egentligen som finns att säga längre i det här. Det är ju bara liksom, men ja, man ska inte förespråka våld, men ja, det är ju, ja, det är vad det är helt enkelt. I Tunisien är det, ja, lite rörigt skulle man kunna säga, och man får titta på när situationen i Tunisien började eskalera och hur den arabiska våren utvecklade sig och vad den sedermera ledde fram till, och om det möjligtvis kan ha varit strategiskt planeringsmässigt grundat, och det kan det ha varit, kan jag svara på direkt. Och ja, man måste börja hålla reda på tidsaxlarna på, eller ur fler perspektiv nu, det måste man klara av för att få den amerikanska befolkningen lite mera gladlynt. Så har man då släppt de här åtalen mot kinesiska militärer som har ljugit för att få visum. Det, ja, och det är ingen risk att någon kommer uppfatta att Joe Biden sitter i knät på Kina i och med det här. Ingen som helst risk faktiskt. Hela USA jublar nämligen. Jaha. Och det här med Palmemordet som aldrig har fått några svar, det är ju lite speciellt. Och det kommer att komma uppslag, och det kommer komma ur Estonia en hel del i den delen. Och naturligtvis har underrättelsetjänsterna redan nu underlag nog för att
så att säga, klara ut vad det här är för någonting. Det här handlar ju bara om att underrättelsetjänsterna nu tänker på att klara sig själva överhuvudtaget och inte hamna under bussen. Det är väl lite sådär speciellt, och man kan väl säga att det är lite komiskt kan man tycka i det här med Mossander som är journalist då, och om vi tittar ner eller så att säga vad vi var på tidigare, så kan vi säga så här att Mossander i de här sammanhangen tycks ha åtnjutit det där speciellt intresse faktiskt. Är det så att Mossander faktiskt inte har undrat, han har fan vetat, men han har hållit käften? Kan det vara så? Det skulle det kunna vara. Faktiskt. Det skulle kunna vara så, ja. Ja. I Sydafrika är det som det är också. Det kan man säga. Där snöar det numera ganska dramatiskt, och det har de aldrig sett förut, men det har väl att göra med klimatuppvärmningen kan vi tänka oss, att det snöar så mycket där. I Expressen så kommer ett larm då från OS, och det är otroliga världsrekord, och jag vet inte vad vi ska säga egentligen. Jag tror vi har tjatat om nej, så mycket, och det här kommer naturligtvis bli allt från gensaxar till fan, hej, kom och hjälp mig. Och det är ju ett jävla marknadsgyckel det här. Och på den tiden det begav sig så var det väl ändå så liksom att folk höll sig väl från det som var, tog jättelång tid innan det gick i kroppen och så vidare i de här. Det handlar ju hela tiden om att man så att säga inte ta saker som man åker fast för, om man nu håller på att tävla på internationell nivå och såna här grejer. Det är ju det. Och vad ska man säga? Det kommer att bli ett spektakel. Det kommer att bli ett spektakel. Och det är väl bara att damma av Arne Ljungqvist då igen. Han har ju varit insatt i den svängen. Och det är väl inte så att det är mindre institutionaliserat med korruptionen där än vad det är annars. Om vi säger som så då. Och det där är ju lite politiserad verksamhet, så kan man väl kanske säga i alla fall. Jaha, vi har Donald Trump, och han tycker att det här är väl rätt så givet vad det här ska sluta med. Och det är helt givet vad det här ska sluta med, det kommer att sluta så, och det kommer att bli jävligt många som tycker att det här är helt värdelöst tråkigt. Och så måste det vara, och så kommer det bli, och inget annat. Antikroppar efter mild coronainfektion varar i minst ett år, dessutom skyddar de dig mot de nya virusvarianterna alfa och delta. Det visar en studie från Danderyds sjukhus. Det här är postat av Göteborgstidningen, och Göteborgsposten, förlåt. Och det kan man ju, ja, tänka på att, ja, vad blir det av det här då? Finns det någon sån här covid-19? Har det någonsin funnits på det viset? Eller vad är det för någonting egentligen det där? Och, ja, om de skulle få då vaccinbevis då, fast de hade fått placebo-preparat, jag vet inte, är det... Är det bra det här? Eller är det någonting som är så jävla vad haltande det är? Ja, det får man ju fundera på i det här läget. Det är bara så. Vattenbrist på många håll. Tankbilar, räddningen på Österlen alltså. Ja, vad ska vi säga? Det är ju väldigt, väldigt besvärande det här med vattnet. Och det är vattnet och det är vattnet och så vidare. Och ja, vi kanske måste ransonera vattnet också för säkerhets skull. Så det inte försvinner ut i rymden. Det bara... Tju. Kanske det, kanske. Kanske det, kanske. Jaha. Och på Sardinien så brinner det naturligtvis. Det är flammande tider där.
Och det är 400 personer evakuerade. Och det är väl så där det brinner. Det flammar upp som jag sagt hela tiden att det skulle göra. Men ja, det blir ju lite mycket puttigt sådär kanske. Jaha, på sydkoreanska sidor så ber man om ursäkt då för att man har använt bilder från den här Tokyo-olympiaden på ett felaktigt sätt. Och det där är lite komiskt. Sverige finns också med på de här bilderna. Och Sverige har ju på något vis lyckats med att hamna lite på sådär särställning när det gäller de här kläderna. Faktiskt. Inte så smickrande. Faktiskt. Ja. I Aftonbladet skriver jag Lena Melin att utan en smart telefon är du inte fullvärdig medborgare. Och hon avslutar den med det här att det kommer, innan det här är klart så kommer det ha hunnit rinna mycket vatten under broarna. Och det är möjligt att hon hoppas på det. Men de förändringarna som hon inte vill se, de kommer långt tidigare än vad hon är medveten om. Det är alldeles säkert. Det är alldeles säkert. Det finns ingen handlingsfrihet hos den djupa staten i Sverige längre. Alltså så dum var inte den strategiska planeringen från Donald Trumps sida. Helt säkert. Jaha, brand på gruppboende i Pajala, boende evakuerades. Och ja, vad ska man säga? Det står ju på. Det är eldfängt hela tiden. Sådär. Och det brinner i Eslöv, men då kan man inte använda vattnet för då kommer det bli massa förstöring av grundvattnet. Och det ska man väl försöka undvika. Frågan är vad som egentligen är den gällande verkligheten i de här sammanhangen. Det är väl så att om ni är stacklat förvisso, men vi får väl se egentligen. Jaha, och franska Macronen, han ringde till Israels Bennett då. Personligen och ville ha en utredning av den här spionskandalen och ja, den här Bennet då, det är han antisemitiska glassen, alltså Ben & Jerry's antisemitiska glass, en ska vi dra det ända dit så kan vi säga det är väl en judehatande glass då, utan att man ens har lyckats definiera vad som är en jude eller en människa som kallar sig, vad är det där för något? Ja, men det finns en glass som är anti den där i alla fall. Ja, som sagt, det här börjar ju bli rätt så tydlig optik för vad det här egentligen är för typ av begrepp liksom. För det är en glass som har känslor, eller vadå? Det var en konstig glass. Ja, ja. Se där ja. Jaha. Och naturligtvis i Etiopien så finns det en damm och ja, det är lite livat på Nilen där nu i de sammanhangen och ja, vad ska jag säga. Det kommer att ge sig det här också, men ja, som sagt, vi har sagt att dammarna skulle komma och tyvärr, de kom ju, det gjorde de ju. Jag gjorde redan på föreläsningen där i Västerås faktiskt. Tog vi upp att det är svårt att tro att de inte skulle använda det här argumentet. Det kom mycket riktigt. Och varför inte alla vill att samhällets bästa ska gälla som främsta målsättning är ju en sån grej som kanske nu är dags att börja tänka på det. Det blir det eller inget samhälle alls alltså. Och inget samhälle alls, det är ju i princip det fria kriget. Men den här så att säga, funktionen och mekanismen som vi har haft fram till idag, den kommer aldrig fungera igen. Aldrig någonsin. Och nu står vi i den yttersta excessen eller den yttersta potensen av vad det här systemet kan förverkliga. Nu kommer det bara att gå ut för alla. Så. Och ja, det beror ju på hur länge vi ska försöka hålla fast vid de här dumheterna och ja. Många är nog rätt benägna att hålla fast rätt så länge. I Marcus Oskarssons värld så, ja, Vaxmackan, han slipper ju inte undan. Han måste dra sitt strå till stacken. Och ja, som den lilla flitiga bäver han är då, så ska han göra en liten fördämning. Och då påstår han just nu att 96% av de nya smittfallen avser det som inte vaccineras. Det vill säga 4%
gäller då de som har vaccinerats. Jaha. Ja, 4% av dem får det här då. I alla fall, eller hur fan menar han? Det är ju konstigt. Ja, men och så vidare. Kan man hålla på och vända och vrida på det där? Men bara för att ge lite bild av det, eller optik för det i alla fall. Hundratals bränder rasar i västra USA. Historisk, ja, torka, och i Afrika faller snön tungt, som sagt var. Och det är ju frågan om hur det här egentligen hänger ihop på det viset. Och jaha, vi kan väl konstatera då att ja, de här olika varianterna med OS och vem som ska beundras för vad, det kommer att sättas på sin spets, och inte minst med damernas tyngdlyftning. Det kan man säga så här, det blir någonting att bita i det. Faktiskt. Det kommer bli jättetjusigt, faktiskt. Jaha, Annika Strandhäll var reklampelare för Allra, och Thomas Bodström satt i styrelsen. Ska de klara sig undan skandalen och från rättegången bara för att de har S-partibok, skriver någon jävla stjärna då sådär, och tror att det har med partiböcker att göra. Och det, där kan man ju säga så här att det, ja, det är ju bra att de kliver på i alla fall och börjar röra på sig, men de kunde liksom tänka efter lite mer. Det handlar ju liksom inte om partiböcker på det sättet. Det är liksom inte någon lojalitet mot partiet som, nej, så, men i alla fall. Och sen har vi den här Eva Lindsjö också, för säkerhets skull. Och ja, det var lätt för dem att rekrytera politiker, eller också var det tvärtom helt enkelt, det var inget annat. Och ja, vad ska jag säga, det är ju bara att konstatera att det här går som det ska i den delen. Och ja, ingen är säker längre, klimatkrisen är här och nu, säger Santa Greta och hennes polare då. Och ja, jag vet inte. Och som sagt, hur man vet att vi inte tolkar uppsåtlig väderpåverkan som klimatförändringar, det kanske Greta kan svara på. Som i sådana fall då, eftersom hon håller på som hon gör, känner till fullo i vilken utsträckning som den här typen av väderpåverkan pågår. Eller också gör hon ju inte det, och då snackar hon ju bara skit. Men ja, vem vet, de kanske har talat om det för henne. Eller något. Och inte för några andra. Mm. Jaha. Joe Biden tycker att han behöver inte prata längre med reportrarna. Så det där blir ju lite pinsamt alltså nu. Och det är klart att det måste väl upprätthållas ett förtroende för det här en stund till. Det går inte bara liksom att såga ner, även om det görs det också. Så måste det ibland då stagas upp lite grann. I USA så kommer för det CIA-agenter ut nu och säger att man har slängt bort triljoner med dollar i Irak och Afghanistan och inte åstadkommit ett jävla skit. Och det här tillbakadragandet ur Afghanistan, det ska vara klart den 11 september, och nu står ju det för dörren att man ska meddela att man är färdiga även i Irak, och Iraks regering har bett USA att lämna i det här. Och det innebär ju då att den här jävla ambassaden i Bagdad där, den här Green Zone, den kommer ju inte att kunna hållas bemannad på samma sätt och kommer inte skötas eller kunna sköta samma logistik som man har gjort från och med arabiska vårens framväxt då, och då vidare via ISIS och allt det här i Syrien. Så det har ju fyllt sin roll i den delen. Men det här är slut nu, och ja, det har ju inte gått så bra för dem på slutet, de torskar, och ja, det kommer att bli fred och det kommer att bli bra. Hongkongbörsen rasar efter tillslag mot teknikjättar. Situationen är riktigt illa. Ingen kan missa att mannen till vänster i bild på bildsättningen liknar lite grann Anders Borg faktiskt. Och börsen i Hongkong rasade med 4% månaden efter myndigheterna i Peking genomfört nya tillslag mot landets teknikbolag. Börsens index för teknikbolag som domineras av fastlandskinesiska innovationsfirmor backade med 6,4%. Och sen
finns ju då naturligtvis de här vanliga tecknen, jättarna då, de här marionettmiljardärerna med i det här. Och det är klart att det är väl inga ljusa tider som står för dörren för dem. Det är ju självklart inte alltså. Klarna i ny miljardaffär, de slukar tyskt bolag. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det här är ju vad det är. Och det ska användas om det ska användas. Och det är ju klart att det kommer ju behövas ett antal sådana här, en del sådana här tjänster kommer ju att stängas ner. I analogin med annan i att efter mig syndafloden. Sådär. Och ja, då måste det ju finnas då tillräckliga volymer med tjänster tillgängliga. För att inte samhället ska hamna i kaos. Och ja, det är som det är helt enkelt. Det måste se ut precis som det gör. Tekniska problem hos Klarna så där de drar dubbelt, och det är klart att det finns väl de som tycker att det ska inte alls bli som ni vill, och ja, därför så blir det väl så, men man ska ha klart för sig att sedan den 10 november 2019 så är det också som det är. Intern strid i socialdemokratin om avkriminaliseringen av narkotika. Vi har Nils Bejerot, vi har Carnegie-institutet, vi har Jonas Artelius som sakkunnig bedömande folk eller farlighetsgrader på narkotika och så vidare. Och det saknas liksom inte politisk anstrykning i de här sammanhangen. Och det där är föga lämpligt. Ja. Inom ett rättssystem. Det där går bort helt enkelt. Jaha, och det kommer socialdemokratin på nu att det är nog inget bra. När det gäller Al Jazeera som har stormats i Tunisien då, i Tunis, så kan man väl säga så här att Al Jazeera finns då i Qatar då, hemmahörande. Och i Qatar finns Ericsson och i Tunisien finns Ericsson också och så vidare. Ja, och så är den gamla vanliga igen då. Och i fallet med Meghan och Harry som vi pratade om, det här med hur det gick till när SEC då, Security Exchange Committee, fick tillträde till de här skatteparadisen, så är det alltså genom det här giftermålet då. Meghan och Harrys dotter Lilibet är fortfarande inte med på den kungliga successionsordningen då, den lista då som i vilket vilken ordning man då ärver kronan. Så där är hon fortfarande inte med, och man är väl i någon mån borde klara med då i alla fall att det ska inte vara så mycket mer här nu, va. Det räcker nog nu. Så det är, ja, man har helt enkelt inte gjort sig besväret. Det kan man ju tycka vad man vill då. När det gäller cancer så kan man ju tycka att en chef för säkerhetspolisen är en del av den cancersvulsten helt säkert, men icke detta förty, Sveriges rikspolischef Anders Thornberg, han har lite tjänst nu för han har fått cancer, och det tror väl fan det när man befinner sig så nära smitthärden så länge. Man får ju vara närmast förvånad över att inte ha fått någonting mer i den meningen, men det vet vi ju ingenting om. Han kanske har blivit lydig, vad vet vi. Med det, kära vänner, drar vi igång den här veckan, och som vanligt så ska vi tacka för vad ni gör och att ni finns med oss i det här och att vi gör det här tillsammans. Det är kanonviktigt att vi står på och att vi får människor att engagera sig nu. Och upp med tempot, upp med ångan, upp med trycket. Det är nu det gäller. Det är nu människor måste få klart för sig vad det här är. Som sagt, tack för att ni hakar på kanalen. Tack för att ni sprider. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Med det så tackar vi för den här måndagen, och sen så syns vi senast på onsdag då. Okej, trevlig måndagkväll.